Väldigt glad över. Jockeyboy? Jag håller på att bajsa på mig. Du är skärrad. Jag måste ju fråga naturligtvis. Antar ni utmaningen? Ja. Absolut. Svar nej. Svar nej? Ja. Jag har redan åkt ut och jag känner att jag har gjort mitt. Det här är bland det läskigaste jag har gjort. Du vill inte tillbaka in i programmet? Nej, tack. Du behöver inte 50 000 kronor? Nej, faktiskt inte. Tre stycken kvar då. En av er kommer ta er vidare in i tävlingen. Två kommer åka ur. Varsågoda och inta era positioner. Tack. Och Susi, tack och hej får jag säga till dig. Okej. Okay. Nu vart jag nervös. Jag håller på att bajsa på mig. Knip igen, Jocke. Ordagrant. Nej då. Den av er tre som vinner den här enkla övningen är därmed tillbaka i huvudtävlingen. Yes. Är det förstått? Ja. Yes. Det kommer gå till så här att den här gången så ställer jag varsin fråga och jag vill ha svaret. Okej. Okay. Så länge ni svarar rätt är ni kvar i den här övningen. Så fort ni svarar fel, då är det tjocka blam. Arrivederci. Är ni beredda att starta? Självklart. Ja. Då gör vi det. På första bollen. Jockeyboy. Från vilken fisk kommer rommen till rysk kaviar? Vad sa du? Från vilken fisk kommer rommen till rysk kaviar? Torsk. Torsk är... Vänta, jag bajsar på mig. Helt ärligt. Vänta, jag bajsar på mig helt ärligt. Helt ärligt, jag måste gå av. Helt ärligt. Jag får inte bajsa på dig. Jag har gjort det. Helt ärligt, kan jag få gå ur? Helt ärligt. Helt ärligt. Wait. Wait, can I must... Nej, alltså jag har bajs i byxor. Jag tänker inte sitta kvar här. Snälla. Jag måste, jag bajsar på mig. Vad är det som händer, Jockeyboy? Jag har bajsat på mig. Du har bajsat på dig? Jag har bajsat på mig, helt ärligt. Vill du avsluta tävlingen här då? Ja. Okej. Okay. Jag säger hej då härifrån till dig. Fan att inte jag fick den frågan. Vad är det då? Lax. Stör. Det här programmet heter 101 sätt att åka ur en gameshow. Men jag tror vi får efter den där incidenten döpa om det till 102 sätt att åka ur en gameshow. Herregud, allt kan hända.